Välkomna till Larsmo huvudbibliotek. Jag står här och tittar på konst, lite annorlunda konst. Konst som inte är gjord med bilder utan med text. Det handlar om bibelverser och psalmverser som är skrivna på tavlor. Någonting som man hade väldigt vanligt förr i husen på väggarna. För uppmuntran och tröstan och för att uppmana till goda handlingar i vardagslivet. Men den här samlingen som vi har här så är ihopplockad av en konstgrupp som hör till Larsmo församling. Och vi har samlat här runt omkring i Larsmo för att få ihop till det här. Det visar sig ganska svårt att hitta tal. Och vi trodde det skulle finnas mer än vad det gjorde. Uppe på vindarna och i skrubbarna. Och till och med på väggarna. Men det visar sig vara svårt. Tack vare inre missionshemmen så fick vi ihop ganska många i alla fall. Och vi ska titta lite på det här som finns här bakom. Bakom mig. Här har vi en rad med tavlor som är handmålade. Och sen bakom min rygg här så hittar vi tavlor som är broderade. Det finns många olika varianter här. Utsirade och mindre utsirade. Går vi längre hitåt så hittar vi en lite äldre teknik som blev till på 1700-talet. Det kallas för Hinterglasmålning. Kommer från tyskan. Hinterglas, det vill säga man målar bakom glaset. På baksidan av glaset har man målat den svarta bakgrunden. Och så har man lämnat tomt på ena ställen och satt silver eller guldpapper bakom som får lysa igenom. Och på det viset har man då format blommor och text. Den här talen är då från 1901. Och vi ser att här står hoppas på Herren alltid. Och alltid stavat med ett L. Att stavningen inte alltid är perfekt. Så det beror på en par saker. Det beror på att det var sån här brukskonst som gårdfarihandlare sysslar med. Och jag har hört till och med att ryska soldater som var här, de sysslar med det här. Och då förstår man att svenskan kanske inte var det allra lättaste. Den här tekniken, hinterglasmålning, så börjar man med den på 1700-talet. Och då handlar det om olika andaktsbilder till att börja med. Och sen börjar man använda samma teknik då för att göra sådana här tavlor. Och går vi och tittar här ett steg till så hittar vi några tryckta tavlor, oljetryck. Man börjar massproducera sådana här. De var populära ett tag. Som vi märker så ser en del tavlor ganska nya ut och andra ser äldre ut. Och det är så också. En del tavlor är ganska pinfärska. Med gjorda de senaste åren. Och en del av de här tavlorna är då äldre. Vi har sådana som är från början av 1900-talet. Angel.
Jo, ännu finns det chans att se den här utställningen den här veckan. Men sen kommer den tyvärr att tas ner. Men nu på söndag så kommer det att hållas en sån här dikt- och sångstund här klockan 16. Och då är alla hjärtligt välkomna. Här kan ni läsa så ni vet när ni ska komma.